Just nu pågår en svältkur som drabbar vanligt folk allra hårdast. För det är arbetarnas liv som inte går ihop när förskolan, sjukvården eller äldreomsorgen inte får de förutsättningar att leverera det de ska. Istället för att satsa pengar på välfärden har Ulf Kristersson och Jimmy Åkesson valt skattesänkningar till de som tjänar absolut mest. Runt om i Sverige oroar sig undersköterskor, elevassistenter, vårdbiträden och barnskötare för att sägas upp. Detta för att kommunernas och regionernas ekonomi hamnat i kris. Det är dags att regeringen sätter vanligt folk först. LO kräver 30 miljarder mer till välfärden redan i höst. Ulf Kristersson, stoppa svältkuren.